the fuck? Yeah. Okej, okay, jag svär, jag bara glider in. Skulle spela in, du vet hur jag rullar. Sitter här i rummet och bara tungar ut i trumman. Okej, okay, skulle rosta en här och nu. Inte illa menat, men Ludde, vad är det jag ser? Går in på Youtube, Youtube, vad är det jag ser? Ser Luddes betting videos kommer ut, bara mer och mer. Okej, okay, dags att flåa på, allt kommer inuti. Jag bara freestylar här och nu, okej okay. Nej, nej, fan. Men sådär, kör. Nej men sådär, vänta fan, den är för... Där blir skitbra. Nej, vänta nu. Där, perfekt. Vänta, ja, det stämmer. Sådär, känns det monster i alla fall. Och ja, vad är det så idag, damer och herrar? Vi ska köra CS idag. Och idag ska vi bara köra only Glock på Deathmatch. Så det är en liten challenge, jag tycker det är en ganska svår challenge. För att Glocken, när man möter en med Kevlar, alltså en med... alltså Playbody och... armor liksom, det är ju som att skjuta mot med en vattenpistol. För att Glocken är så extremt dålig när de andra har, keb på sig. Och den är hyfsat dålig när de inte har det också. Så vi tänker hoppa in, bara trycka, spela, hitta spel, deathmatch, och sen kör. Så i alla fall, vinner ni med sån här deathmatch grejer så glöm inte att tumma upp videon, för då vet att ni gillar det. Och nice. Okej, okay, vi hittar match. I got a feeling, I feel so strange. Step by step, I got a brand new hawk. 2. Okej, okay, nice, okej okay. Vi gör något jättefort. Och så kör vi. Och Glocken dem här, det här kommer bli en chat. Saber, kommer vi först? Då är de andra jävligt dåliga, förlåt. Okej, okay, vi ska spela smart. Okej, han kommer hoppa ner här. Kolla, han kommer hoppa ner här. Här kommer han också, kolla. Där. En till. Med din kamp. Okej, vi har honom. Nu. Bam. Få han också. Nej. Här har han. AVP versus Glock. De är här. Här kommer de, det kommer komma en här. Kolla här, kommer 2000 gram. 1, 2, 3. Nu. Jag säger det, det är en fucking vattenpistol. Åh, huvudet, kom här. Jarro, viktigt. Okej, vi ligger ungefär i mitten. Men spåna snälla kära. Alltså jag känner mig fett taskig, man måste göra det här alltså. För jag, det här är... Åh herre. Oh my god, tror jag skulle choka. Jag tänkte precis säga, han har vi. Som handen i fickan. Eller jag vet inte vad det betyder, men ni fattar. Oh. Nice. Hallå. Okej, vi fick en. Jag tänkte väl att han dog där. Okej, vi har han också, kom igen. Bam. Okej, sen har vi en till här uppe. Kom igen, pika mig, kom igen. Kom till pappa, där har vi han. Riktigt. Åh, vi hade fått han, men det är väl förlurig jävel som kom bakom oss. Där har han, nej. Okej, vi lär få några assister genom kort för att vi tog lite på dem. Som här, där, nice. Nice, fan vad gött. Nej. Vi hopp skills, hallå, script. Men alltså, på riktigt. Autoshock, ja. Nice, okej. Okay. Gött. Vi har den här uppe. Nice, oh. Nej, det där hade varit riktigt snyggt. Glock power. Nej, det är bakom mig också. Nej, alltså den där grabben. Han är så ful, den där jävla autoshock. Jag vet inte hur många gånger han har dödat oss, alltså, på riktigt. Okej, de är CT. Nej, korta. Åh, han flög till Kina. Men alltså, nu måste jag ärligt nu få tips. Där, nice. Där fick jag nog bara en riktigt fet hurry. Är det en till körsörsvartchockan här uppe? Här har vi han. Vi fick han också. Där har vi en till. Och så kom den där jävla aimbot-killen med... Osh. Åh, det här kunde vara så snyggt, kom igen.
Här har vi dem, här har vi dem, här har vi dem, här har vi dem. Jarro, en till här. Runt hörnet, runt hörnet. Det där var en HS innan. Okej, tar jag han med glocken härifrån. Han har AVP och jag har glock. Ja, men den där jävla aimbot-grabben alltså. Asså, nej. Nice, okej, nu kör vi, nu kämpar vi. Nu kämpar vi in i det sista. Alltså det hade varit coolt och vunnit alltså. Nej men det är, alltså glocken alltså, det är... Men alltså gubben. Och det var en till också. Backa lite. Aha, ja. Det kommer alltid en bakom mig, alltså jag får aldrig vara ensam och leda mitt spel alltså. Det ska alltid komma en bakom mig, gå och skjuta alltså. Nice, vi fick han, nice. Ja men alltså där igen. Jag fuskar lite där, sorry jag fuskar lite där. Skriv gärna i kommentarerna om jag får använda kniv på de här grejerna liksom. Nej, nej, skadadam. Då har vi han, nice, nice, nice. Då har vi en till, där har vi den där jävla shotgun-grejen. Yes, vi fick en, nice, nice, gött, gött, gött. Okej, vi ligger tvåa alltså. Nice, nice, gött, gött, gött. Där, igen. Men jag tror det blir svårt att vinna över han som ligger först. För att han, jag vet inte. Han har mer kills än mig, ganska mycket, han har 10 mer kills. Men vi får se, det är en minut kvar. Men ja, det blir svårt. Det blir svårt. Det ser, alltså det är alltid någon bakifrån alltså. Visst det är deathmatch, visst har skakat bakifrån, men så här ofta alltså. Nice, nice. En till, en till, en till, en till. Nice, gött. Ja, det blir svårt att vinna här. Sista av vi. Sista, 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 sista. Alltså det jag säger, glocken är svår alltså. Spelar ingen roll, man får typ 3 HS då där. Okej. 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 Vi kom tvåa. Vi kom tvåa. Jag är nöjd. Jag är riktigt nöjd. 32 kills med glocken. Dock så, vänta, fick vi 34 deaths? Oj, oj. Nej men i alla fall, tack så jättemycket för att ni kollade på videon. Vill ni se mer sånt här, glöm inte att tumma upp eller lägg en kommentar vad ni tycker. Men i alla fall, ni som inte prenumererar än, tryck här, kom upp en rund ring som ni kan trycka i och prenumerera. I alla fall, det var allt för videon. Vill ni se mer, som sagt, glöm inte att tumma upp. Och yes, ni får bra, så ses vi i nästa video. Ha det gött, hejdå.